Sleeves are ready. Fuck. Are you guys ready for this shit? Cause this is about to get crazy. Yo, what's up everybody? Peffe med tillbaks med en helt ny video på Pokémonmästarna. Ja, men vad trevligt. Idag så är det någonting fantastiskt. Jag kommer att bjuda på något helt, helt magiskt här idag. Som ni kanske märker, jag har lite av mina old school booster boxar här. Vi har då challenge, vi har jungle och även fossil boxarna här som ska ge lite förhoppningsvis lite extra tur idag för att det det behövs, okej. Okay. Som ni ser i titeln och som ni ser framför er här, det vi ska öppna upp idag, mina damer och herrar, är ingen mindre än Neo Discovery Wizards of the Coast. De här paxen kom ut 2000 eller 2001. Jag för mig att det var 2000. De här är 18-17 år gamla. Jag har inte öppnat upp de här paxen sedan jag var liten. Och de här... Oh my god. Korten som finns i de här seten är fucking amazing. Bara boosterpackset, artwork på dem är ju galet. Bara kolla på dem. Jag hoppas såklart att vi kan dra någonting sjukt roligt här idag. Det hade varit helt fantastiskt. Bara kolla baksidorna på dem. Alltså de är helt otroliga. Så mina damer och herrar, vi hugger helt enkelt in på de här och hoppas på det bästa. Det här är helt sjukt. Det jag kommer göra är att vi börjar faktiskt med de här två och sen avslutar vi med Umbreon, för att det är lite så här favoriterna avslutar man med liksom. Vi börjar med Smurgle faktiskt och så kör vi kör den ordningen helt enkelt. Oh my god dude, look at this booster pack. Oh my god dude, alltså jag, det här är sjukt bara. Det här är sjukt. Alltså wow. Hur många av er har öppnat upp de här boosterpacksen? Let me know. Det hade varit kul att veta lite. Och ja, sådär liksom. Här har vi då baksidan på boosterpacket. Och så ser vi då årgång 2001 kommer de då ut, antar jag. Och sen har vi även lite info där under. Men det är, ja, sådär. Wizards of the Coast som har tryckt de här. Alltså de bästa av de bästa liksom. Och oh my god, dude. Jag kan inte fatta att vi ska öppna de här packsen. Ta med jättegärna upp videon redan nu för att visa extra mycket support för det här. För att i och med att de här är, det här är dyra packs. Och det här är egentligen inte någonting som man borde öppna, men I'm crazy, okej. Och jag vill verkligen dela med mig lite av det här och visa hur det ser ut och allting sådär. Så att, och sen också såklart för feelingen att faktiskt öppna upp dem när det liksom gått typ så här 18 år, så att liksom pff, it's pretty cool. Beroende på hur bra supporten vi får på det här så kommer jag absolut att öppna upp mer old school, mer helt enkelt, för att det här är liksom pretty crazy. I alla fall, nu hugger vi in i det här. Oh god, alltså Hugo kommer att fucking slå ihjäl mig, alltså han... Okej, vi kör. Smurgle booster pack. Neo fucking discovery. Oh my god. Alright, vi kör nu. Okej, är ni beredda? Där måste vi så här in där och bara look at this shit. Okej, nu kör vi. Är ni beredda? Oh my god. Nu tar vi den andra. Åh, vad har jag gjort? Vad har jag gjort? Jag har förstört det. Och här ser vi då lite mer information också. 95-2000 då. Oh my god. Dude, alltså, look at that. Oh my god, det här är historia, mina damer här. Det här är historia. Okej, okay. All right, here we go. Jag hoppas verkligen på tur, alltså. Vi tar det försiktigt här nerifrån. Oh my god, dude, look at that. Nu kör vi. Oh my god. Oh my god, jag kan inte fatta att jag öppnar upp de här, det är sjukt, okej. Okay. All right, då har vi dem. Sen är korten där inne. Oh my god. All right, okej. Okay. All right, okej. Okay. Jag kommer inte göra något korttrick överhuvudtaget för att jag vill verkligen ha det så mintigt som det bara går. Ska vi se om du kan få ut alla korten härifrån. Hade varit kul. Se. Pam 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 pam. Okej. Okay. Oh my god, dude. Oh my god, dude. Oh my god. Oh my fucking heart. Okej. Okay. Bam. All right. All right. Oh shit. Oh my god. Oh, de här korten. Okej. Okay. Shit. Feelingen. Fossilägg. Mm. Och såklart så kommer jag ta min lilla tid med de här. De här ska vi njuta av ordentligt. Det här ser vi liksom inte varje dag. Oh my god, dude. 2001 kommer de ut. De är 17 år gamla. Kan ni fatta det alltså? Dude. All right. Fossilägg är vårt första kort. Okej. Okay. Wow. Alltså jag är typ rädd att ta i det liksom. Första kortet där, vi har trainer där. Ruin wall, okej, okay, nice. Är inte det Raichu typ? Eller vem ska det vara som står där i skuggan liksom? Det ser lite ut som Raichu ändå tycker jag. Det är klart jag tycker det är liksom Raichu min favorit. Okej, all right. Oh my god dude, I'm fucking nervous dude. Oh my god dude, okej, okay, okej. Okay. Oh, Poliwhirl my friend! Han ger liksom en high five. Oh dude, kolla. Alltså bara artworken på de här korten är liksom... De är helt sjuka. Oh my god.
Det här kortet är så snyggt också. Alltså det hade varit snyggt. Det hade varit så jävla coolt om typ, vi säger att det hade varit Poliwrath. Eller nej, spelar ingen roll. Poliwhirl borde vara en rare. Nej, det borde kanske inte. Men just listen. Om det här hade varit en Holo. Alltså god damn, jag hade graderat den. Holy shit, det är nästan bud på att gradera den redan nu. För den är så snygg. Okej, okay, vi fortsätter. Oh my god, vi har raren här. Det är alltså 3 stycken, sen kommer raren. Den kommer nu alltså. Okej, okay. All right, vi kör långsamt, fint. Bam, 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 bam. Det är en Holo, det är en Holo. Holy shit, vi har en fucking Holo. Mina damer och herrar, en Hitmontop. Dude, vi har, alltså shit. Wow, look at that minty, alltså dude. Wow, kolla på den, bara titta på den. Alltså den är så minty. Oh my god, dude. Jag kan inte fatta det. Wow, wow, okej. Ja, jag fixar plastficka redan nu. Det här är helt otroligt. Hitmontop Halo i första packet vi drar. Dude, de här korten betyder så sjukt mycket för mig när jag anar inte. All right. Alltså jag är så jävla nervös så det finns inte. Alltså bam, oh, vi lägger ner korten försiktigt, försiktigt. Jag måste bara sliva den här alltså. Oh my god dude, for real. Wow, wow. All right, bam. Oh my god dude. Så, bam, den är slivad, den är i säkerhet. Ha, oh, shit. Okej, okay. Då kan vi kolla på det lite extra här. Hitmontop alltså från Neo Discovery. Kolla på glittret, det är så mintigt alltså. Och så kollar vi baksidan. It looks really, really good. Oh my god dude, en Halo i första packet. Kan ni fatta det? Wow. Den här ska graderas, det finns inget snack om saken alltså. Oh my god, jag skakar det här i. Det här är bara sjukt. En Hitmontop i Halo. Oh my god. Och vi har fortfarande kort att gå igenom. Och de här vill man gå igenom, okej? Okay? Oh. All right. Vi har då en Weedle som chillar på lövet här. Alltså artworken. Dude, it's amazing, dude. I swear to god. Då har vi den. Vi har Dunsparce. Oh my god. Alltså den här korten. Mitt hjärta, alltså ni anar inte. För er som växte upp liksom med mig. Hör du på sig? Alla som är liksom 90-talister och whatever. Som har öppnat upp de här. Dude, de här är sjuka. Man. De är sjuka. Åh, Caterpie! Mm! Åh, de är snygga. Alltså, kolla bara på dem. Och då här de typ börjar som en lera och sånt shit. Åh, oh my god, dude. Åh, oh my god. Det här är sjuka grejer. Spinark! Spinarken! Åh, oh shit. Hur många är det som bara riktigt... Åh, oh, Tedrosa! Hur många är det som just nu bara... Oh my god, oh my god. Vet så här. Feelingen. Feelingen, alltså. Och så har vi 11 kort, liksom. Oh my god, vi har så mycket att gå igen. Det här är fint. Och så har vi en unknown. Åh, oh my god. Det här är sjukt. Vilka kort! Vilka kort! På riktigt, alltså. Wow. Alltså, bara de här korten, liksom. Oh my god, de borde bli slivade allihopa. Alltså, jag lägger dem här uppe, för det här är bara så crazy, man. All right, vi kör nästa booster pack. Vi kör nästa booster pack, mina damer och herrar. Så shit, jag kan inte fatta att vi drog en Halo i första packet bara. All right, exakt då kör vi här då. Här har vi fronten på honom. Looking really good, looking cool. Baksidan där. All right, nu kör vi den här också. Oh my god. What am I doing? What am I doing? I don't know. Alltså mer mint än så här blir det inte. Jag hoppas absolut att Hitmontop kan få en 10 på PSA. Det hoppas man ju. Nu failar vi lite med paketet här, men oh, skitsamma, vi gör så här bara. Det gör ingenting. Så länge de inte liksom, ja, liksom, ja, ni fattar, rivs av ordentligt liksom. Tar vi ut dem här försiktigt. Oh, vad gör jag? Man är så jävla nervös alltså, det är så speciellt så det är sjukt alltså. Sätt du där, okej, okay. All right. Boom, here we go. Alltså känslan. All right, unknown U här, okej. Alltså man blir så svettig, man blir så jävla nervös mannen, jag pallar inte. Okej, okay, unknown där, vårt första kort. Sen har vi en Metapod, nice. Looking real good my friend, snygg. Riktigt cool. Oh shit, okej. Okay. Vi har fossilägg, vi har dubbletter här. Mm, kanske man kan byta med någon. Huh? Lite old school kort i mint. Inte fel. Okej, okay, nu ska vi se, nu tror jag vi har en rare här va? Oh my god, vi har en rare. Det är nummer 5 också. Det är en eld-Pokémon. Kan det vara Houndour? Kan det vara det? Jag vet, jag kommer inte ihåg alla. Okej. Okej, samla oss. Okej, okay, nu kör vi. Okej. Get out of here! Woo! Houndour Halo! Dude, kolla mint. Oh my god, dude. Oh my god. Alltså, den här känslan är obeskrivlig på riktigt. Det är så obeskrivligt, det är så nostalgi. Och att vi drar den här... Det var... Det här är sjukt.
att öppna upp så här gamla packs just vid det här laget när allting handlar om pengar. Det är många som väger packs och sådär liksom. Och att vi lyckas dra hala oss kan ni... Wow, dude. Okej, nu ska vi lägga ner de här korten väldigt, väldigt försiktigt. Jag vill bara ta den här försiktigt så. Bam. Oh my god, dude. Jag kan inte fatta det. Sen lägger vi in den i sleeven direkt här. Och asså, jag skakar som fuck. Okej, bam. Försiktigt. Försiktigt. Bam, bara bam. Där har vi den. Åh, den är så snygg! Houndour, oh my god. Åh, titta på den. Alltså, det... Oh my god, jag kan inte fatta det. Jag älskar Neos hollow pattern. Liksom, bara kolla hur det glittrar och liksom hur mycket glitter det är. Och den är så minty och den är så... Jag kan inte fatta... Alltså, jag är så... Ni anar inte min känsla. Jag är så jäkla glad just nu. Åh, kolla, den är så fresh och den är så mint. Den är så... Det här kan bli en 10, mina damer och herrar. Det här kan bli en 10. Oh my god! Houndoom! Menar jag Houndour, herregud. Wow. Två packs, två här. Wow. Alltså, wow. Alltså, jag är så glad att jag öppnar de här packsen. Ni anar inte just nu. Alltså, god. Damn! 75 kort är här i setet. Ja, jag kan inte prata just nu. Oh my god, dude. Okej, okay, vi fortsätter. Alltså, dude. Marip. Marip. Okej, okay, Caterpien. Vi har då dubblett här. Jag kommer faktiskt lägga dubbletterna i en speciell hög här uppe. För att då kan man ändå liksom så här byta dem och sådär. För att, i och med att de här är väldigt mintiga. Så jag tror de är väldigt efter... Ja, det finns en efterfrågan på dem. Poliwag här, oh my god, det är så snyggt. De är så fina, jag älskar Poliwag. Han är så jävla swag, alltså, på riktigt. Okej, okay. Oh my god, det var inte igår, vart tog han vägen liksom? Turugu. Jag vet inte hur man uttalar det, okej, okay? Men det är då en babys Pokémon. Han kan då evolva till Hitmonchan, Hitmonlee eller Hitmontop. Så det är ganska cool. Det var då när han sa det liksom baby type. Här har vi då baby Pokémon count as basic Pokémon. Nice. Okej, okay, vi fortsätter. Vi har en unknown A. Okej, okay, really cool my friend. I like that, I like it a lot. Yes I do. Sen har vi då Sentret här, min vän. Okej, okay, sen sista kortet är en Omanyte. De här är så snygga alltså. Alltså bara artworket just på de här lerkorten är ju så snyggt. Brings back a lot of memories alltså. Alltså jag, just, alltså dude, de här korten är sjuka. Kan ni fatta det? Va? Alltså dude, och vi har två packs kvar. Men kolla på dem. Wow. Wow, säger jag bara. Okej, nu har vi Caesar packet här. Det jag hoppas på att dra, kan jag säga, det som man verkligen vill ha, är Espeon, Umbreon, Caesar. Det är typ de som jag verkligen sa bam. Oh, du vet så här. Sen allting är bara en... Alltså allt, man vill ha alla... Åh oh, gud, det här är för bra, okej. Okay. Men det är väl typ de absolut coolaste korten i setet skulle jag säga. Vi kör vidare här nu, okej. Okay. Baksidan ser lite annorlunda ut just nu på de här. Ja, det så är det med helt enkelt. Men jag tror det står samma sak liksom sådär, men just att, ja. Alltså dude, okej, okay, nu kör vi. Oh my god. Vilket artwork på booster pack som förresten tycker ni är snyggast? Let me know. Jag skulle nu säga antingen Umbreon eller Caesar. Men jag tror nästan Umbreon för just liksom unknownsen där och darkness. Och det är lite coolt. Ja, i alla fall. Nu kör vi här. Har vi den öppnad där? Sen tar vi nerifrån. Boop. All right, kör vi. Siktigt nu. Känner mig lite som en doktor liksom. Fuck! Nej! Nej! Fuck. Okej, okay, vi kanske kan rädda det lite. Vänta lite. Hur gör vi? Jag räddade det. Det är lugnt. Det är lugnt, boys and girls. Det är lugnt. I got it. Okej. Okay. Tror vi inte fuckade för mycket liksom. Typ det snyggaste packet. Jag bara fuckade helt. Sen ställer vi dig så. Jättebra. Alltså, mitt hjärta. Holy shit. Okej, okay, nu kör vi vidare. Unknown N. Oh my god. Har inte det här varit det sjukaste så är... Ja, jag vet inte vad jag heter längre. Okej, okay, vi har D-versionen där på Unknown. Sen har vi en Puppetar. Puppetar. Också ett väldigt, väldigt snyggt kort faktiskt. Looking good. Nu har vi då vår Rare här. Kanske är det en Hallow. Kanske är det ingenting. Kanske, oh my god. Okej, okay, nummer 26 av 75. Inte ur fokus nu, det får det inte bli. Nej. Okej, okay, ja, ingen aning. Vi får se vilket kort det är. Är det en Kalle eller... Nej, det är det inte. Kan du... Oh my god, jag trodde nästan det var Caesar, oh my god. Men det är en Magnemite. Det är ingen Hallow den här gången. Så skitpaket. Nej, jag skojar. Hade det varit en Hallow, det hade bara varit sjukt, okej? Okay? Men nu har vi vår första non-Hallow. Nice. Magnemite, rare. Lite konstigt, men ändå lite coolt. Alltid diggat bakgrunden på den här och den är riktigt, riktigt snygg. Alltså, den är cool helt enkelt. Så där har vi då vår rare. Den ska jag faktiskt sliva in, helt klart. Sen har vi Tedderusa. Egentligen, alltså som jag sa innan, egentligen borde jag sliva in alla korten. Oh shit, den har vi ju, glömmer ju lägga det i rätt hög här. Poliwag har vi då sån, ja precis, dubblett. Kan inte prata, som ni märker, jag är helt sjukin gone. Dunsparce. Bam! Sen har vi Spinarken här, looking good. Också dubblett då. A1 är nu också en dubblett. Lägger vi också i dubbletthögen då. Bam! Sen har vi en Caterpie och en...
Ten Sentret som avslutar det här. Oh my god, de här korten. Är det så att ni kanske skulle vilja faktiskt byta med de här korten, så kanske vi kan fixa någonting. Men då måste det vara alltså old school, och det ska vara mintigt liksom och sådär. Skriv till mig på Instagram helt enkelt, så fixar vi det. Så kanske vi kan byta någonting. You never know. All right, mina damer och herrar, då blir det dags för det absolut sista boosterpacket för idag. Är ni redo? Det snyggaste av dem alla, med Umbreon boosterpacket helt enkelt här då. Så att let's hug in liksom. Alltså kolla så sjukt snyggt det här boosterpacket är. Det är verkligen skitsnyggt liksom. Nej, men det är otroligt snyggt såklart. Ja, Umbreon är alltid riktigt badass liksom. Så är det. All right, nu kör vi. Sen vi kan dra någonting skojsigt här i slutet. Det hade varit sjukt alltså. Oh my god, dude, det hade varit riktigt sjukt. Ja, jag tror ju inte det, men vi får se helt enkelt. Vi kör. Bam, bada, bam, bam. Ska vi inte fucka upp paketet nu heller här. Oh, sådär. Oh my god, dude, I'm fucking nervous now. I can tell you that much, you know what I'm saying? I can tell you that right now. All right, here we go. Vi börjar otroligt bra kan jag säga här. Vi börjar med en Eevee. Passande bra i paketet liksom. Nej, men det passar väldigt bra i och med att hon kom ju från ett Umbreon-paket liksom. Eevee här, första kortet då. Sen har vi F, kunde fatta ett P. Men det är det inte. Sen har vi ingen mindre än en... Oh, Kakuna! Nice, dude! That's really cool. Riktigt cool, faktiskt. Sen har vi då vår Rare. Och det är... Okej, nummer 33. Ingen aning. Men vi får se vad det är. Det är... Åh, nej! Det är en unknown, nej! Den kunde ju vara ett Hollow. Men det var den inte. Fan. Ah, nästa lite bull alltså. Annonsen är ju, många vill ju inte ha dem. Personligen så diggar jag dem väldigt mycket faktiskt. Men den här är så snygg i Harlow, så det hade varit, men nu går vi vidare. Nu är det där, bam. Vi har Energy Arc, looking cool ash. Sen är vi Larvitar. Oh my god, alltså det är så classic, dude. Oh my god. All right, vi har Spinark, dublett. Lägger vi i dubbletthögen, bam. Oh, Omanyte! Alltså det är så snyggt det kortet, så det finns inte. Och nu är den i dubbletthögen där borta, jättebra. Sen har vi då Maripar, looking good, my friend. Och sen har vi även en unknown. Ooh, all right, cool. See what I did there? Nice. Och sen vårt sista kort för idag är... Oh, en Hoppip. Åh, jag har alltid älskat det här kortet. Alltså, kolla. Bara kolla artworken på det. Det är så vackert alltså. Herre Jesus Kristus på en liten åker, va? All right, mina damer och herrar. Då blir det dags att kolla in det bästa ur. Så rulla introt. My mama don't like you and she likes everyone. All right, mina damer och herrar. Det bästa vi fick ur då alla de här fina fyra stycken booster packsen var ju otroligt många fina uncommon och common kort. Och sen fick vi även såklart fyra stycken rare kort då. Så jag tycker vi kollar in dem en sista gång här. Vi har då Unknown A, Non-Hollow Rare. Otroligt snyggt kort dog överlag. Sen det går, det är ju i fokus. Varför gör det? Kameran kan liksom inte klara av de här fina korten, så är det liksom. Då var då Magnemite där, Non-Hollow. Och sen har vi Hitmonchan, Palau. Och sen sist men absolut inte minst, jag måste säga att det här var min favorit som vi drog faktiskt, Houndour. Cause, alltså det är så snyggt det kortet. Och det är så clean och det är så, ja det är så fint helt enkelt. Ja, lite sjukt, kolla. Tänk så finns det någon bland, kolla, what, hang on here. Den har ni inte tänkt på. Båda två har ögon. A Magnemite and an unknown som kanske har... Men det här var vad vi drog och jag kan säga att jag är sjukt nöjd. Alltså verkligen sjukt nöjd för att vi drog två Hollows. What? Det är riktigt bra och liksom otroligt snygga Hollows. Bara bak, alltså allting. Oh my god, dude. For real. De här två ska, kan jag säga redan nu, de här ska absolut skickas in till PSA. Och jag hoppas, hoppas att de kan få en 10 liksom. Kanske en 11 på dem. Too good. Too good, my friends. Har ju ni den 11 på den. Men yes, mina damer och herrar, det var dagens video. Jag hoppas att ni tyckte om den. Och gjorde ni det, visa som sagt gärna lite extra support då. Hörde du? Extra mycket kärlek på den här videon. För att som sagt, det här är sjuka packs. Och liksom blir det här riktigt uppskattat och hit och dit, så öppnar vi upp mer helt enkelt. Jag har ju en del i samlingen. Så att ja. Det var otroligt kul för mig själv faktiskt att öppna upp det här. Det var verkligen, det kändes i hjärtat. Alltså det var liksom såhär, först man bara, åh nej, vad gör jag, du vet. Och sen så fort du har öppnat upp och när du sitter med korten, alltså det är sån skön känsla så det finns inte. Så att till alla er där ute som sitter på old school packs, öppna upp alltihopa. Nej, jag skojar. Nej, men alltså om ni har dubbletter, många dubbletter av någonting, öppna upp någonting i alla fall. Bara för att känna den här känslan, om ni nu inte har gjort det innan. Men gör det i alla fall en gång, för att det är så otroligt speciellt. Ni anar inte. Det är värt det helt enkelt. Pengar är inte allt. Det handlar om att samla, det handlar om kärleken för korten och allt det där. Det är det som liksom really,
goods liksom. Och sen var det också så lite kul att dela med mig av hur de här äldre korten såg ut liksom. Bara de här common korten som, alltså man ser ju inte dem liksom så att, så ofta överhuvudtaget såklart nu för tiden. Så att det är kul att dela med en också av då hela den här historien då, kan jag säga. Tyckte ni om det? Ja, like. Nu har pratat för mycket. Mina damer och herrar, tusen tack för att ni kollade på dagens video, verkligen. Och ja, nu har vi en liten nice minty Neo Discovery beathög här. Ja, bla bla bla. Det här var allt vi får PFN den här gången. Glöm inte att fånga dem alla. Varför? Jo, för att det här är Pokémon-mästarna. Som ni märker, nobody can step up to the level of us, okej? Nej, men mina damer och herrar, ha det riktigt jävla bra. Så hörs det som alltid i nästa video. P5 and all these amazing Pokémons. Hondor, Hollow and fucking it. Alltså, gud, is out here. Peace! Woo! Vilka kort! Alltså, my god. Alltså, känslan. Oh my god. Hejdå.